börjar man ju inse att man är liksom ensam. Nej. Jag börjar gråta. Jo, tjena allihopa på Salting, bra med mitt namn är Emil Hansius och bredvid mig sitter morsan till mina två barn, Jossan K95. Jajamän. Hur känns det att vara här och inte ha en kula på magen? Det känns väldigt bra. Hur känns det att den enda som har en kula på magen här är jag? Alltså nu har jag inte ätit något mycket idag, tyvärr. Men ikväll, efter man har sett en hockeymatch, ätit en pizza, druckit någon bira, kom tillbaka då. Och fråga mig vilken vecka jag är. Det vi ska göra idag i alla fall, det är att vi ska reagera på ett avsnitt av Första dejten. Som är ett program där två stycken personer går på en blind date. Och sen efter får de bestämma om de vill träffas igen. Eller be varandra dra åt helskotta. Så att jag ska väl inte säga något annat än att luta tillbaka för tusan. Ta något trevligt att dricka. Jag har typ alla mina stövlar i diskmaskin. Så jag är en gentleman och ger det igen. Och jag dricker ut tråkigt jäkla pissglas. Ta något trevligt att dricka. Drick gärna ur er vackra stövel. Ge videon en like om ni vill att jag och Josefin reagerar på fler avsnitt av det här. Så kör vi för tusan. Åh, han gjorde som du. Wow. Fast han tajmar inte ljudet. Han tände lamporna. Tänk om du också kunde tända lamporna så där. Ja, det var väl coolt. Men jag kan ju det, kolla. Den här snälla killen heter Gustav. Han är inget kärleksproffs men har tagit med sig en ros till sin dejt. Största jävla ros jag sett i mitt liv. Det är som ett träd. Åh, vilket bra ställe vi stoppar på. Det ser ut som en gammal renässansmålning. Eller hur? Det finns nog få som längtar så mycket efter att ha någon vid sin sida som Gustav. Någon stark besprutning på den där. Tycker du rosor luktar gott? Ja, men det gör de här. Alltså, jag är inte så förtjust i rosdoft. Jag har inte fått så många rosor. Min bror sa till mig en grej att män får ofta rosor för första gången på sin begravning. Mm. Kanske ska ge mig en ros någon gång. Förr fick jag faktiskt väldigt ofta blommor av Emil. Då kunde jag komma hem till en bukett, men det var länge sedan. Sen dog romantiken. Ja. Nej. Sen var vi föräldrar. Jo, nej. Nej, jag ska. Det var långt innan det jag inte gav det. Men jag ger dig annat istället. Jag har köpt, ska jag berätta om... Ja, jag eller köpte Emil, förr köpte jag alltid... Nej, det kan du inte säga, nej. Nej, det kan du inte säga. Men det är gulligt av det, tycker jag. Det är. Jag har köpt en väldigt bra present till Emil. Mm. Som man uppskattat väldigt mycket, som har varit bättre än blommor för dig. Mm, det är sant. Nu kommer folk tro att det var en påse kokain, men det var det inte. Men nej. Det var too much. När man inte har den där andra bredvid sig så blir det något väldigt jobbigt, för i alla fall min del, när det gäller att vara ensam. Han måste upp med energin. Nu är du på dejt, Gurra Grus. Ja, nej men allvarligt. Han har lite låg energi, men han kanske är en sån person. Ja. Någonting att dricka? Jag har ett glas vatten åtminstone. Fixar vi. Nej. Kom igen! Nej. Man kan inte sätta sig i en bar där den här trevliga mannen jobbar, som glänser, och så beställer man ett vatten. Det är en förolämpning mot han. Ja. Något roligt kan man komma på. En vatten. Inte ens med bubblor i. Nej, det är på fredagar. Det är tisdag idag. Mm. Inte ens en gurkskiva. Inte ens en gurkskiva. Man måste leva lite. Ah, ja. Vad vill du träffa för någonting? En varmhjärtad person som kan bry sig lika mycket om mig som jag kan bry sig om henne. Vad tror jag, vad säger du om Gurra Grus då? Ja, men nästan han verkar som en... Det är romantiker, tror jag. Han letar efter kärleken. Ja. Och det förtjänar han. Jag måste lägga bort den här. Men ja, det är klart han förtjänar det, men ja. Vi hoppas vi hittar någon som kanske har lite mer energi, som får upp hans energi. Precis, det kanske han behöver. Men han kanske är lite nervös och han är försiktig. Ja. Han dricker vatten i en bar. Och jag menar inte att man måste dricka alkohol. Jag menar bara att man kan väl sätta ett paraply i vattnet eller någonting. Precis som jag finns där för henne. Ja. Min andra halva. Ser du vad jag säger? Han har en citronskiva i vattnet. Ja, shit. Han lyxar till det. Ta det lugnt, du ska köra hem, Gurra Grus. Du trivs inte med ensamheten, gissar jag. Jag skulle säga att vara älskad av någon och älska henne tillbaka är mer eller mindre idag min allra största dröm. Mm, så jag tyckte att han i baren tyckte lite så här... Oh. Ja, jag vet. Så är det. Nej, men vad fin han är. Gud, nu måste du hitta någon bra. Ja, vad fin han är. Nu måste SVT ha hittat någon. Eller prata ihop honom med ja, någon bra. Ja, snälla. Ja, vad fan. Ja, och om han inte blir matchad med någon bra, då måste någon där ute
Verkligen. Han vet ju vad han vill ha. Vilken fin man. Han är less på att vara ensam. Mm. Jag gillar att han sitter i baren på ett sätt som att han typ en, jag vet inte, en sörjande man som sitter och dricker whisky. Pratar med bartenden. Jag tror att jag är singel för jag har brist på egenskapen att hålla konversationen levandes. Den dör ganska lätt i och med att jag kanske kan bli lite tyst i perioder och inte riktigt komma på vad jag ska säga härnäst. Och därför blir jag ett ointressant mål. Alltså, Gustav, du är jätteintressant man. Ge den. Alltså, jag tycker han är skitintressant. Mm. Han, jag vet inte, man vill lära känna han, känner man. Verkligen, ja, han är lite mystisk än så länge. Extremt mystisk. Man måste upp energin lite. Men det kanske kommer. Fort det kommer in en pangbrud eller pangkille där. Åh jävlar. Du ska veta typ att jag är här för dig idag. Jag kommer hålla lite koll på dig. Och behöver du hjälp någon gång så kommer jag se det. Och då kommer jag liksom försöka hjälpa dig så gott jag bara kan. Det där det jag vill höra typ varje dag när jag kliver upp på morgonen. Att han säger, jag kommer hjälpa dig lite extra idag. Jag kommer se på dig. Om behöver du hjälp så kommer jag rycka in. Det var jättefint sagt att han vill verkligen hjälpa honom. Om det är så att han känner att han behöver den hjälpen. Här är Tom Hardys lite mer misslyckade bror. Det var tvungen att slänga misslyckade. Ja, men han är inte en stor skådespelare. Han kanske är jätteduktig på något annat. Ekelund. Gustav Ekelund. Vem tvingar han att göra det där? Den borde ställas till svar. Imitera Bond, Gurra. Imitera Bond. Det där var någon som tvingade honom att göra. Mm. Han är inte bekväm med det där. Kan inte du göra det? Ansius. Emil, Ansius. Den läckte vatten. Den gör det. Det slutar aldrig komma vatten ur den här. 5000 kostar den. Den ser ut att kosta, som man brukar säga, en femma och en fimp. Det är jag som brukar säga. Det är jag som har myntat begreppet en femma och en fimp. Att någonting kostar en femma och en fimp. Åh, vilken liten lägenhet. Vad kostar den? En femma och en fimp. Åh, vilken ful tröja du har. Ja, så säger jag inte. Men en femma och en fimp. Mm. Det begreppet har jag myntat för kanske 10 år sedan. Mm. Och förra året så var jag på en inspelning i Kalix. Och projektledaren därifrån säger någonting och säger en femma och en fimp. Och det har gått runt. Mm. Och då har jag knappt sagt det på YouTube, tror jag. Mm. Utan det är mitt uttryck. En femma och en fimp. Jag har myntat det. Jag ska ha pengar varje gång de säger det. Jag ska ha en femma och en fimp varje gång de säger det. Vad ska du med en fimp till? Jag vet inte. Kan sälja det till någon. Han vill vara som James Bond och tycker James Bond är cool. Mm. James Bond har många snygga brudar. Det är precis som det här jag har James Bond till gemensamt. Maja är allt för van vid att vara ensam och vill bjuda sin första dejt någonsin på Hembakt. Hej, det här har jag bakat till dig om jag träffar dig. Ett grekiskt lantbröd. Mm. Det är inte dåligt. Jag tycker inte om att äta saker som andra har bakat. Eller som folk inte känner har bakat. Det är annat på typ ett fik eller något, ett bageri. Mm. Men typ så här. När man har, vad heter det? Mamma, kommer du ihåg vad det hette när vi hade på skolan? Ja, basar. Basar hade vi på skolan. Mina föräldrar är barnvakter här uppe. Men basar hade vi. Och då kunde man köpa så här typ. Åh, Krilles styvmamma från 3B har gjort kanelbullar. Jag vet inte någonting om Krilles styvmamma från 3B. Hon kanske har lagt en fem och en fimp där i. Ja, men kalla mig fisförnämnd. Men jag tycker det är lite läskigt. Om jag känner någon är det lugnt. Mm. Ah, ja, jag kanske. Fika som fika. Jag är självsäker på mig själv, men jag är ändå liksom lite tillbakadragen och liksom analyserbar liksom vad som händer och sen innan jag säger någonting basically. Vad söt hon, eller vad fin hon. Ja, alltså hon verkar jättehärlig. Jag tror det kan vara en bra matchning mellan de här två. Men hon har lite låg. Jo, men jag tror att hon, bara hon släpper nervositeten så kommer hon verkligen få fram sin personlighet, tror jag. Mm. Hon känns som att hon egentligen har mycket energi. Och kanske är det. Det känns som men det är bra att komplettera honom, för du är ganska lugn och jag är speedad. Mm. Du går och vandrar hela tiden och du sätter dig ner och tänder en gammal pipa. Och, mm. Det kanske märks bara nu när vi sitter. Ja, exakt. Man skulle ju vara en bättre person om man liksom hade liksom vänner ändå. Man hade vänner, sa hon det. Mm. Gud, vilken. Men älskade Maja. Hon verkar hur fin som helst. Hon är jättefint klädd. Jättefin i håret. Mm, jättefin sminka tyckte jag också. Ja. Hon verkar vara en stjärna. Mm. Och jag hoppas hon och Gurra Grus att det blir någonting. Mm. Shit. Åh, jag älskar när det är sådana här program. När man verkligen hoppas att det går skitbra. Ja, verkligen. Om jag känner mig ensam
Alltså, det pendlar ju liksom. Liksom, för jag har försökt att tränga bort alla de här sidorna att vara ensam. Men ibland så, ja, kommer ju, börjar man ju inse att man är liksom ensam. Nej. Gud, jag kommer bara gråta. Nej, men det, jag brukar säga det där, att vara ensam ibland. Jag kan tycka det är skönt att vara ensam. Mm. Nej, jag börjar gråta. Nej. Det kommer gå bra. Det kommer gå bra. Eller det vet vi inte. Men, jag måste vara kvar. Nej, men. Älskling, du är så fin. Ja, ja, det passar ganska bra. Nu blev jag ensam och känns rätt skönt. Har du återhämtat dig? Ja, okej. Nu vill jag ha en bra grej att säga. Ja, oj, nu har du baggat upp för någonting. Nej, men det jag skulle säga var att är det så att de inte hittar kärleken så hoppas jag i alla fall att de hittar vänskapen hos varann. Mm. Och liksom att de, ja, man håller kontakt oavsett. Precis. Och även att många människor som ser det här programmet och ser den här videon får säga att wow, vilka fina människor. Ja. Det vet vi inte riktigt än, men det verkar ju som det. Mm. Jag längtar efter att ha någon vid min sida. Tack. Oh my god, nu ska jag bygga. Men hej! Gustav är en annan. Ja. Vilken episk man. Han är lite som barn. Ja. Istället för, jag hade sagt så här. Emil. Mm. Men han säger. Emil är namnet. Vilken fin man. Gammal stjärn. Först kom tankarna om rosen. Hur ger jag denna på bästa sätt? Denna är till dig. Tack, jag var snäll. Oh my god. Hon gav iväg den ganska fort. Ja, vad var han sa? Den är till dig. Den är till dig. Åh, tack och snäll. Sitt ställa också. Mm. Verkligen. Ser ut som proffskockar också. Så jag tror vad man än köper blir det gott. Jag vet att det är proffskock när han har en sån där brutalt hög jäkla kockmössa. Hans kockmössa är så hög så att den kommer inte ens med i bild. Jag är lite nervös att samtalet inte kommer flytta på här. Mm. Flöt samtalet på våran dejt? Ja, det tyckte jag. Det tyckte jag också. Vi hade en kypare som var psycho typ. Ja. Han kom med så här, för vi beställde något kött typ. Plankstek. Då kom han med en sån här brutal kniv som man ska ha för att skära köttet med. Oh, det var en liten tank till att skära köttet. Hur som helst, då kom han med den så sa han så här. Den här får ni inte ta med hem. Och jag bara, nej okej, okay. Det trodde jag inte att jag fick. För den här kan man döda någon med. Vad sa du? Nej, men han sa ju, den här får ni inte gå runt med på stan. Så. Ja, man kan döda någon med den. Jättekonstig kille. Ja. Och sen typ, just när jag skulle betala. Mm. Tog notan. Då... Jag erbjöd mig. Ja, okej. Okay. när jag skulle betala. Då gick jag till han och skulle betala. Och då sa han bara, för han var inte jättebra på svenska tror jag. Nej, pratar han engelska till och med? Han kan ha pratat engelska. Han pratar engelska. Då sa han bara, how do you write fuck you guys? Och jag bara, vill du verkligen skriva det? Han bara, jag bara, vem är det till? Han bara, du är till min så här gruppchatt med de anställda. Jag bara, jo. Jag bara, ska jag verkligen skriva det? Så skrev jag bara, era jävla idioter. Och skicka. Ja, det var skumt alltså. Ja. Finns det för mat du gillar i världen? Har du någon favoritmat? Vad fin han är. Det är en jättebra fråga. Ja. En jättebra fråga. Mm, verkligen. Jättebra. Jag tyckte att han gjorde något sånt där. Ja. Det var vad det är. Här i världen. Har du någon favoritmat? Ja. Oh! Det är kinesiska liksom kinesisk mat. Kinesiska, asiatiska värld. Ja, sushi. Jag ska träda in här lite grann. Sushi är japanskt. Mm. No facts forgiven. Jag är inte bjuden på så många fester. Vart land du skulle vilja besöka? Ja, oj. Frankrike. Skulle vara kul. Men också Italien också så glad. Ja. Alltså det som är lite synd här är att jag tycker att Gurra Grus gör det väldigt bra. Han ställer många bra frågor. Han hade dem där i magasinet så att säga. Verkligen. Han hade dem redo. Jag ska fråga vart fan hon vill resa och så vidare. Mm. Det hon kan göra sig lätt för sig själv är att säga, du då? Mm. Du då? Det är lite motfrågor. Hon glömmer som bort det och jag tror att det är för att hon är nervös bara. Mm. Och så kan det få vara ibland. Men det är lite synd för samtalet dör väldigt, väldigt snabbt. Mm, ja, man inte får. Vill du resa någonstans i världen då? Nej. Men jag tycker den är väldigt god, för han är ändå så här, hon lyssnar och är intresserad. Jättefin, jättefin. Som det kändes förde jag samtalet något mer än vad hon gjorde.
Inte för att jag är så värst bra på att ställa frågor under dejten, men... Alltså, Göra, du är skitbra. Ja, du är alla och han dricker vin. Osh, det var inget litet glas. Vattnet var bara för att grunda för morgondagen som att bli backis. Sådär, smakar måltid. Det ser gott ut. Tack, tack. En god pasta. Ja. Nu var det. Fin ost då. En lite fin smakare. Jag satt såhär med vinglas och såhär. Skulle jag kunna få göra såhär? Den här rymmer ju fan ingenting. Fräck. Du lever livet mycket så som det kommer dag för dag. Ja, det blir ju så liksom. Och så. Ah, det börjar bli lite jobbigt att titta på för min del. Ja, men jag önskar bara att hon kunde ställa lite motfrågor. Ja. Oh. För då hade det flytt på så mycket lättare. Hon hade känt sig mer trygg och han hade vågat fråga mer, tror jag. Även fast han är hur duktig som helst, men jag tror bara, han hade vågat fråga ännu mer. Bara hon hade sagt du då så hade det flyttit på. Mm. Har du någon land du skulle vilja åka till? Nej, jag vet inte. Kanske Italien, kanske Frankrike. Du då? Ja, men jag skulle vilja åka till Azerbaijan. Jag har en kusin där som heter Tony som är faktiskt satt i fängelse i 4 år för att han mördade någon med en cirkelsåg. Det var också sjukt. Åh, en cirkelsåg. Har du någon favoritmärke på cirkelsåg? Ja, jag vill stiga och... Jag tror Bauhaus gjort sin egna, men den suger. Så, men annars, inget särskilt. Men jag har ju aldrig mördat någon, jag brukar bara hugga ved och sånt. Jaha, har du en kamin här? Men jag har en kamin faktiskt. Roligt när du säger det, min kusin från Azerbaijan brände faktiskt liket i en kamin. Så att det är lite känsligt att prata om kaminer. Så att i min släkt så använder vi inga kaminer, utan vi kör elektrisk och bergvärme och sånt där. Förstår du, då kommer man vidare. Men hon ställer inte såna... fan. Ibland känner man ju bara att man vill hjälpa till. Och det kan vara små subtila saker. Det kan vara en klapp på axeln. Ska han skriva frågor som hon också kan ställa? Som ska ta var sig? Ja, men det är ju fint. Det är jättegulligt. Men då gäller det att han lägger fram dem på rätt sätt. Och vi brukar djura så här att vi kommer med lite frågor. Så kan man få ställa dem. Det är en grej vi gör till alla. Så ska han göra. Mm. Inte säga, du kan ju för fan inte ens ställa en fråga. Förstår du? Mm. Ska vi se, har ni hittat någon dessert? Jag tror vi båda faktiskt är nöjda med det. Okej, okay. Jättebra. Sen har Daniel faktiskt en liten present till er också. Oj då. Det är ett gäng med lite frågor som ni kan ställa till varandra som han har kokat ihop. Oh, så vi kan dra en val och svara på dem lite så. Oh my god. Ja, bara lite lek så här, lite på skoj så. Det låter passande. Kanske skakar till det lite. Har vi vill att det ska hända då? Mm. Det är frågan. Så att typ, hur många har du legat? Vad har du för BH-storlek? Nej, men tänk om du ska vara någon sån. Bartender är psykopat. Det är säkert så här, vad har du för favorit här? Mm. Viktiga egenskaper har din partner. Partner? Det var en väldigt bra ord att skriva. Hos kanske det ska vara. Att han är snäll. Finns där för en. Han bockar av sig i huvudet. Så. Att han är en god lyssnare. Och vad sa du? En god lyssnare. Va? Han är lite skämtare. Alltså han har ju det. Mm. Hon fattar ju också skämtet direkt. Ja. Så hon har också humor. Fan, nu flyter det på. Bartendens snuskfrågor hjälpte. Verkligen. Första intrycket om mig. Ja, du är snäll som en blomma. Jag tycker att Gustav är snygg. Är trevlig, söt. Och så... En gullunge som säger att han är söt. Skål. Ja. Också lite italienskt. Yes. Vill ni gå på en andra dejt? Jag vill se om han betalar notan först. Mm. Men okej, vad tror du de säger? Ja. Jag tror det, hoppas de säger jag också. Annars, jag vill inte att det ska bli ledsen igen. De är så fina båda två. Ja. Bara så vi har det sagt. Vi tycker båda verkar vara extremt rara människor med hjärtat på rätt ställe. Mm, helt klart. Jag skulle säga ja. Ja, vi är halvvägs där. Ja. För det kändes som tiden man fick med dig inte räckte till för att riktigt lära känna dig. Helt rätt. Bra sagt. Det är jävla bra. Alltså han klockar in. Mm. Han tänker efter innan han säger någonting. Mm. Det borde fler tänka på, inklusive jag. Mm. Håller med. På
Och jag säger väl också ja. Bra. Åh. Oh. Skönt att höra. Tack så jättemycket. Vilken bra high five vi gjorde förresten. Ja, riktigt bra. Vi försöker inte göra om det till fall att vi failar. Jo, vi vågar gamla. Vågar vi gamla. En till. De var ännu bättre. Okej, de var bra. En till. Älskar hembakat bröd. Yes. Kan det bli bättre? Eller så säger han. Jag äter inte bröd som någon har bakat som jag inte känner. Ett bröd och en ros. Ja. Det har vi växlat för dem i alla fall. Ja. Bara nummer som återstår. Han är så himla glidare alltså. Det var riktigt, vad säger man? Så smooth. Smooth, eller ja. Verkligen. Jag tror de ska säga. Ett bröd och en ros har vi switchat idag. Nästa grej blir väl kroppsvätskor. Eller så här spot eller något. Eller? Gick det för långt? Det gick för långt. Det lät som att, för man brukar säga att man byter kroppsvätskor när man pussar. Ja, men det lät ju riktigt äckligt. Du får avsluta videon. Ja. Ut i mitt hus. Skål för en fantastisk säsong. Bästa säsongen hittills. Ja, verkligen. Absolut. Medan ska det bli. Ja. Skål. Ja, men det var bartendern. Jag har gett han mycket skit genom åren, men han räddade det där. Nu ska vi se hur det har gått. Tyvärr blev det ingen andra dejt för Gurra och Maja. Gurra tyckte inte att det klickade. Men vad fan? Vad hände där? Vadå? Vet du vad jag tror? Brödet var mögligt. Vad tråkigt. Jag hade verkligen hoppats på att det skulle bli någon av dig. Men nu är hon varma i kläderna. Nu har hon testat en dejt, det var hennes första dejt. Nu är hon varm i kläderna och nu är hon redo för en ny. Mm. Men Maja gick till fiket det planerat att träffas på och tog en fika själv. Nej, men hon gick dit ändå. Vilken champion. Ja. Nej, men så har hon tagit en selfie när hon åt fika själv. Varför har hon... Men varför kom han inte? Tråkigt slut på en kärlekshistoria. Vad tyckte du om dejten? Alltså, det var en väldigt mysig dejt. Måste jag säga. Och det kändes ju som att det gick bra. Och vad vi fick se såg det ut som att de skulle träffas igen. Eller jag trodde verkligen att de skulle träffas igen. Trist. Mm. Jag blev så glad. Ja, men jag var också glad. Men jag tror ändå, alltså Maja är cool. Hon gick på dejten själv. Tog en selfie. Vad fan hade gjort det? Mm. Hon kommer hitta en ny Casanova. Det är jag hundra på. Och även Gurra där. Har du något mer du vill tillägga? Tänk på alla som tittar på den här videon nu. Nu har du chansen att göra världen till en bättre plats. Oj, du satte inte alls. Press på mig. Tänk så många människor som vill få ut sitt budskap. Saker som de tycker och tänker. Nu har du chansen. Jag hoppas att båda hittar kärleken och vänskapen. Men inte om dem, du kan säga vad som helst. Get rich or die trying. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Du har satt så mycket press på mig så jag kommer inte på mig. Bitches get money. Vad skulle du säga? Ja, jag skulle säga så här. Att ingen tar det seriöst när jag håller i det. Jag skulle säga så här. Små, små, små gester kan göra stora, stora underverk. Mm. Om du så lite som ler åt någon på stan idag, eller ler åt någon du känner, eller säger något trevligt till någon, eller hälsar glatt till någon, så kan du förändra den personens liv. Personen i kassan på din lokala matvarubutik kanske har en skita. Hon eller han kanske mår jättedåligt och känner att livet är hopplöst. När du kommer och lägger upp ditt mjölkpaket och smörpaket och tomteblås, why not, på bandet och du hälsar och du ler till den personen och är lite extra trevlig, så kan du göra den personens dag och göra att den personens liv får en vändning. Mm. Jag heter Emil Hansius. Bredvid mig sitter Josefin Kitty. Tack snälla för att ni såg på den här videon. Ta hand om er och gör seriöst det jag sa. Så hörs vi snart igen i en ny video. Hej!